vinster i alla fall. 67 vinster på det avslut. 46 år som sagt, fyller 47. Och fortsätter gå proffsmatcher mot, alltså bra motstånd. Det är inte som att han går mot vem som helst. Han har vunnit 11 av sina senaste 12 fighter. Och har en vinstsvit nu på 6 raka segrar. Och för de som följer MMA, det kan ju nämnas att han 2015 vann mot nuvarande UFC-fighten Carl Robertson, som gick i januari senaste match i UFC mot Glover Teixeira. Ah, det är ingen liten kille. Ja, det är grymt. Bland hans mest namnkunniga vinster återfinns ju annat Tyrone Spong, Hongman Choi, Remy Bojanski, Gary Goodrich, Mark Hunt flera gånger, Don Fry, Stefan Leko, Ernesto Hoost, John Norce, Pete Yards med flera. Han har mött dem alla. Otroligt. Och hur ska det gå här ikväll? Alltså han har ju fortfarande fysiken, det är ju fantastiskt. Ja, det har han ju. Men alltså med den åldern ändå, alltså, man blir lite så här orolig, när kommer det liksom spricka? Men den här killen ska ju Jerome LeBanner slå alla dagar i veckan. Så är det ju. Alltså, han måste göra det. När man möter en sån här kille som inte har någonting att förlora, så vet man ju aldrig, han kommer ju bara veva. Vi säger ju att det är K1, alltså K1 är ju en organisation. Ja, det är det. Ja. Men vi kallar det för K1 Fighting. Precis. Och vad är närmsta förklaringen? Är det kickboxing man säger, eller vad ska man säga? Ja, det är väl det närmsta du kommer. Men du får göra lite mer än kickboxning. Det är egentligen allt tillåtet stående, kan man säga. Du får inte skalla och sådär. Men... Ah, jag går på väldigt hårt här direkt. Jerome, vilken blick han har ändå. Han är ju så stark. Fysikmässigt är ju här Jerome. Oh. Han kommer ändå upp med en spark där, Adnan. Men de har ju väldigt olika fysik. Ja, verkligen. Och här är tufft, han går ner direkt. Nej. Går ner direkt. Det här är ju... Ja, det här blir nog väldigt svårt för Adnan. Tuff low kick där. Det är klassskillnad det här. Oj, nej, han är ner. Nej, det är liksom... Nej. Nej, han klarar inte, kan knappt stå. Nej, han går ner. Han ger sig. Det är en sån enorm klassskillnad. Ja, det är tyvärr... Nej, mismatch. Mismatch. Ja, tyvärr. Ja, det var ändå härligt att se Jerome. Ja, han är en legend. Han blir träffad hårt. Alltså, på armen. Det är inte som att han spelar eller någonting. Alltså, så här. Nej, han är väldigt, väldigt tuff. Han kan lika gärna fått en fraktur, vi vet inte. Ja, precis. För det här är liksom, det här är världsnivå liksom på... Jerome, så att det går inte att... I have to. Ja, men det är klart att han, Adnan är ju som sagt ingen dålig fighter i det här, men i det här fallet känns det som inte han hade en... Han har ju jätteont i axeln. Han fick en spark där på axeln. Han fick väl en spark innan, så tror jag, va? Ja, 7 raka här på Jerome. Ja, han har i alla fall publiken med sig, Jerome, och... jag tror inte att när de invigde det här hotellet att de tänkte sig att Jerome LeBanner skulle fightas här inne. Nej, eller hur? Så det är också en härlig känsla. Ja, det är verkligen häftigt. Kul att han fortsätter vinna liksom, 46 år. Sjukt, hur länge kan han hålla på? Mina damer och herrar, 2 minuter och 2 sekunder in. I första ronden bryter domaren matchen. Vinnare! Tycker jag, Jerome LeBanner! Felviklas. Congratulations. My God. The kick, it hurt me. I was on the side. I know it hurt a lot. Yeah. I'm very powerful of the kick. Yeah. It was on the arms, and he couldn't raise the arm. Yeah. The arm and the chest, everything. Okay, are you pleased? What? Are you pleased? Yeah, of course. I'm sorry for because I was not here too long on the ring, but
Thank you very much to Swedish people. I'm very happy. I'm very happy to be there. Yeah, thank you very much. Thank you. I have to ask you, Abin, you're one of the great fighters of the KA. You're still... but don't hit me now. How old are you? Too old, 46. Yeah. It's no age for, I mean, 50. Age is in the brain, in the soul, but my soul is young, so I think like you. I want to be smart, I want to be shoot like this, yeah. So how long are you going to keep on fighting? I will fight in 1 month in Korea. And I've got, you know, I do also movies in France, you know. I do some comedy and drama. So I do both. But I will fight in MMA in Seoul, in Korea, in 1 month. Okay, I'm a fighter and I'm also an actor. Yeah, yeah, yeah. So I wouldn't beat you in a fight. No, no. But who's the best actor, do you think? In France? No, you and me. I know you. Of course, you. Because you're too nice with your beer. You know, I know. You're too smart. You're too kind. Very, very polite. I learned a lot. So how long have you been training? How old were you when you started? I started fighting when I was 6 years old, in judo, and I do about 140 fights, and I think it will be my, I think in one, two more fights, and because Japan and Korea, they want to see me again, because it's like the youth, you know, it's like this in Japan, it's a big. And when we're old guys, when we started, there was judo and there was karate, nothing else. Yeah, yeah, yeah. I started with judo too. Yeah. So now, if you started from beginning, what would you start? Wrestling, Thai boxing, and savate, French boxing, Yeah, savate. Très bien, great, and then I don't know more France. Big applause for a legend, ladies and gentlemen, Monsieur Jérôme Lebanet! And we're in the bar, we're gonna have a...